Du får börja. Filmen handlade om... typ om smurfar. Fyra smurfar som hittar en mur och så ser de en smurf. Så skulle varna dem som hade blått hår och bara var tjejer. Muskelsmurfen, då är jag jättestark. Nej, jag skulle vilja äta smurfa. Stora musklerna. Allvarligt. Ja. Människor kanske är med så. Typ så här. Nej. Påhittat. De har vakrat ut sig på riktigt. För att de är starka. Vi skulle leka med honom. Jag skulle tycka det var jätteroligt. Och krama honom. Gargamel! Han verkar taskig och ondskefull. Och rolig och tokig. Jag tyckte inte direkt den var läskig, men alltså, ibland blev man liksom lite så här spänd. Jag grät inte. Nej, jag grät inte. Lite när den där kom och bara... Den där tjejen blev en lekrum. Krum. Fråga chans på dem. Jag tycker de ska se den, för den är jätterolig, den är jättespännande. För att den är bra, och att de får äta godis och snacks.